i Sverige, vi ska ju gå före, vi har väldigt tuffa klimatmål. Vi ska ju vara nettoneutrala i Sverige 2050. Vi ska ha en fossiloberoende fordonsflotta 2030. Och vi ska ha minskat våra utsläpp med 40% till 2020, och det har vi gjort ungefär hälften, och vi kommer att nå det målet. EU har en ambitiös klimatpolitik genom att lägga förslag till lagstiftning, till åtgärder. Utsläppshandelssystemet är ett exempel på detta som gör att EU har en ambitiös klimatpolitik och därmed är trovärdig i internationella förhandlingar. Ja. Se till att den lagstiftningen också efterlevs. Finns det idag goda investeringar, eller finns det incitament till goda investeringar? Ja, det finns det. En sak man kan notera är att med de priser som vi har i de länder vi är aktiva i, så finns det idag, kan man inte investera i någon produktion utan någon form av subvention. Så de investeringar man kan göra idag är ju på grund av att det finns subventioner. Så per definition, och där finns ju subventioner för vindkraft, det finns subventioner för biomassa i vissa sammanhang. Det finns subventioner för kombination el och värme i Tyskland. Så det finns ett antal områden som idag representerar goda investeringar i åt rätt håll i fråga om klimatfrågan. Det bästa är ju såklart att inte förbruka energi. Och sen ska det vara så bra energi som möjligt. Det tror jag vi alla håller med om. De projekt vi utvecklar är ju förnybara. Alltså by definition, vi får inte ta fram andra projekt. Så det ligger i vår affärsidé. Att de sen inte är här i Sverige utan är i Kina eller Indien eller någon annanstans, det är en annan sak. För det är ett globalt problem. Men våra projekt ska göra en klimatnytta, och då är det förnybar energi. Det är fossilfritt. Så för ditt företag kan det vara 100%, och det klarar ni om man säger så, förnybar energi? Ja, det är det hela vår affärsidé. Medlemsländer måste faktiskt vara med och ta sitt ansvar där. Vi ser ju att våra kurvor går åt rätt håll, men det gör inte det i alla EUs medlemsländer. Och därför kommer vi vara ganska tuffa i förhandlingen där, att det här ska liksom, alla ska vara med och bidra. Jag återkommer till långsiktighet. Jag tror att en del av anledningen till att Kina har det är att man har sagt att hit vill vi på 10 år eller hit vill vi på 15 år. Och i vissa sammanhang har man då tänkt rätt. Och en av de områdena kanske är just solenergin, när man bestämde sig för att det här är någonting vi vill bli duktiga på. Och ju mer långsiktighet vi har i Europa, desto mer möjlighet har vi då att dels skapa och dels locka hit den typen av industri som behövs för att skapa de här jobben och som blir framtidsriktad i klimatsektorn.